Ja, då ska vi ta och kolla vidare här och vi kör lite boxplay helt enkelt. Penalty kill. Grunden för oss i PK, det är ju precis som i 5 mot 5, det är att se till att man tar bort tid och tar bort utrymme för motståndarna och sätta upp sitt spel som vi vill. En viktig detalj som vi hela tiden pratar om, det är att varje gång pucken lämnar zonen så vill vi att en forward sätter press på pucken direkt. Att kan vi flytta upp pressen direkt så kan vi få motståndarna att spela mycket tid här uppe innan de får sätta upp sitt spel. Samma sak gäller att om de tar ner pucken bakom mål, vissa lag vill komma ner djupt, sätta upp ett spel bakifrån. Samma sak där, att jaga, se till att vi tvingar dem att göra någonting som de inte vill. Då tar vi bort tid och vi tar bort utrymme. Men också då att försöka få korta byten, så när vi flyttar upp den här pressen att den andra får vara den och byter. Och att på så vis då få in en fräsch gubbe som kan fortsätta med pressen och få den första gubben då att byta i nästa läge, så att vi hela tiden kan sätta pressen.